Hej! Idag kör vi ett snabbt litet avsnitt. Vi ska fokusera på mitt kalla akvarium nere i lokalen. Jag har inte rört det här sen för så mycket under ett bra tag. Sist vi såg den så var den knappt inredd dock. Så det har hänt lite grann sen dess. Nu ser den ut så här. Jag har öst i en massa sten. Sitter två streamerpumpar här uppe. Och mina tre stensnuttor bor där i. Jag har för tillfället slängt på en metallalleslampa här på för att vi ska kunna se något i akvariet. Annars är det normalt sett väldigt lite ljus i byttan. Jag gör den här videon för att ventilera lite funderingar på den. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med det här akvariet. Den har ingen tydlig plan och jag är inte helt nöjd med akvariet som det är. Det är 250 liters. Och jag har inget tydligt mål med det. Eller ja, först var målet att hålla mina tre fiskar här. För de behövde ha ett hem. Och det funkade bra till. Men sen har jag velat lite. För dels får det nog inte vara för häftigt heller. För det behöver vara lätt att sköta om. Så jag har ju mitt akvarium hemma. Där kan jag ju mata med. Där kan jag ju ha lite mer avancerade saker. Mata ofta och sånt. Här behöver det klara sig ett tag utan att jag ser till det. Så idag ser det ut så här och det är borrat i en box på sidan som vi inte ser och så är det kopplat till en sump som står rakt under där. Där står även kylaren. Jag gör ingenting vettigt med sumpen. Det enda som står där i är skummaren och skummaren är inte ens inkopplad för den bråkade lite. Jag behöver lösa en konstant matning med vatten till den. Jag har helt enkelt kört utan. Du ser att det bubblar massa där nere, men det är bara för att jag har en syresten där i. Och varför jag har den där, det är för att jag hade den där. Men min tanke är egentligen att så länge, tills jag kommer på exakt vad jag vill göra här, om jag ska bygga om akvariet lite igen eller byta det mot ett annat, så funderar jag på att ta bort sumpen helt och hållet. För då får jag en lite mindre mängd vattenvolym. Jag kan förenkla rördragningen med. För just nu behöver jag isolera om alla rör och sånt. För det droppar massa kondensvatten på det. Och även min box här på sidan droppar det vatten från också. Jag har inte heller isolerat den där. Utan tanken är att kapa rören på sidan. För jag tycker inte om rören som är i boxen heller. Jag har gjort en ganska märklig lösning där. Och boxen läcker in vatten från huvudakvariet, vilket också orsakar. Det är många problem här nu som jag inte gillar, som jag stör mig på. De är inget problem vid drift, men de skulle kunna bli problem om man behöver stänga av returpumpen ett tag. Där jag funderar på att kapa om rören från boxen, dra dem direkt till kylaren, isolera kylledningen ordentligt och rätta till inredningen lite i akvariet. Och kanske skaffa några fler fiskar. Och kanske någon spindelkrabba. Och slänga i. Så får det här hålla sig enkelt tills vidare. Skötsel får bli. Just nu har jag ingen filtrering alls på akvariet. Men jag har. Det är bara tre fiskar. Och ytan på stenarna som räcker då till. För att bakterierna ska kunna gro på den. Dessutom är det inte så kallt i akvariet. Det pendlar mellan, tror det är 15 och 17 grader idag. Termostaten har 2 graders skillnad. Utan då kanske tanken är att bara lite tätare vattenbyten och enkel matning av djuren. Så får det här rulla på tills jag kommer på någon häftigare idé. Dessutom är ganska trevliga för övrigt. Hade nog varit kul att ha. Tre till kanske. Så hade jag sett 6 stycken. Får se om sommaren ger några bra fisketillfällen. Och min vän Slanten. Det här filmas i 4K. Nu har jag skaffat en ny kamera med. Nu kan vi köra. Men det är nog allt jag hade för att visa idag. Tackar så mycket. Hej då.